Det är liksom det kommer alla att gå i den här schyssta harmoniska stilen som chefen går i. Så det sliter för en annan hela tiden. Jag menar, ställ frågan, har du någonsin sett en fjärde bära sidan? Du vet, du vet, man vill få fokusera på lektionen. Där har man en massa bokstäver, det sitter kombination. Man vill köpa mycket hårdare och mycket starkare. Och vi köper mediciner, mycket mer än många knackare. Och det är på skolan att det tagit slut. Förutom arbetet blir det strömt, deras fötter och hans egen död. Sätt en fjäril bara sidan. Yeah!